Då ska vi se, 2016 då. Anta att det i en skola 2016 fanns 250 elever. Och som var i åldern 8 till 9 år. Hur många av dessa skulle enligt statistiken ha använt internet dagligen? Och här ser vi då andelen av barn i åldersgruppen som använder internet i den här tidsperioden då, dagligen. Och då hade vi 8-9 åringar. Så vi ska studera det här Och vi ska studera 2016 Så då får vi leta reda på den här stapeln och den finns där Och här har vi 60 och där har vi 70 Så det är ungefär 65 Ungefär Och då är det så att 250 elever Så 10 av de här det är lika med 25 stycken. Vi ska kanske inte ha ett lika med, utan skriva det är här istället. Så 10% är 25 stycken. Och så tar jag 25 gånger 6. Så där. 25 gånger 4, det är 100. Så det här är 150. Och så sen den här sista 5% procenten, det är hälften av 25. Så det är ungefär 12. Så det blir 162. Och det är väldigt nära 165 där. Så svarsalternativet C.